Varmt välkomna till vår tv-studio här på våning 4 i Gavlerinken, säger vi främst till alla brynäsare, men självklart också till alla hockeyintresserade där ute som tittar på det där. Vi har sedan ett antal timmar tillbaka under dagen aviserat att vi ska släppa en, så la vi också till där, eller kanske flera kontraktsförlängningar, och vi ska inte bli särskilt mycket mer dramatiska än så här och hålla på grejen, utan vi kan konstatera här och nu att vi kommer att prata om två stycken kontraktsförlängningar. Och lite utifrån personen ni har här till vänster om mig, Andreas Takell, som ni vet inte riktigt kunde hålla igen där i Simor senast, så kan vi också nu säga att vi ska prata om tränarförlängningar i ledarstaben. Så Dacke, jag vet inte, vill du ha äran att konstatera vilka nyheter det är vi släpper? Ja, men absolut. Det känns riktigt bra för mig själv och framförallt Brynäs IF och kunna få förlänga här med Magnus Sundqvist och Micke Holmqvist som har gjort ett fantastiskt jobb här sedan de tog över i november. Så att, det känns väldigt tryggt och skönt och bra för Brynäs framtid. Jag riktar mig mot den här kameran nu och konstaterar kort innan vi går in mer på just de här två tränarna. Lite anledning till varför vi väljer att presentera nyheten på det här sättet är att vi i Brynäs IF försöker att utveckla vår kommunikation och lyfta det till ännu en nivå. Så att är det så att ni uppskattar det här sättet att prata nyheter där vi försöker att ge er lite mer än bara den här traditionella torra texten, så får ni gärna komma tillbaka med oss med feedback, oavsett positiv eller negativ. Men Dacke, nu vänder jag mig mot dig. Om vi börjar med Magnus då. 2+1 års kontrakt. Vi börjar där. Hur har styrelsen och du resonerat och den gruppen som varit med och tagit fram det här beslutet? Nej, men vi har ju resonerat i vad, ja, så här liksom skönt för våran skull är att han har fått komma in här under säsongen och visa vad han går för och vad han står för. En hemskt trygg person, trygg i sitt ledarskap, tydlig gentemot spelarna, och jag tycker framförallt att lyfta varje individ till den roll man har fått i laget av Micke och Mange. Så att det känns jäkligt tryggt för oss att kunna fortsätta det här samarbetet. Jag har haft ett antal månader nu som huvudtränare efter att han tog över. Hur har er dialog och vad är det du har sett utöver det du precis sa nu under de här månaderna från Magnus? Nej, men jag har sett ett väldigt engagemang framförallt och jobbar stenhårt varje dag för att han vill att Brynäs IF ska bli bättre och att varje individ där nere i vårt omklädningsrum ska bli bättre varje dag. Så att det är såna där saker man vill se, och han är en tävlingsmänniska i grund och botten, och det älskar jag liksom, och älskar vi i Brynäs. Man vill tävla varje dag liksom som våra spelare, och det vill man ha i ett ledarteam också. Om vi går in lite grann på det som jag vet att alla hockeysportare tänker på, att titta på det här 2+1, det är ett statement från Brynäs att Magnus är den tränaren som ska utveckla föreningen över tid här framåt nu. Hur har du resonerat där om vi pratar just faktan i antalet år på det här kontraktet? Nej, men det är som jag säger, vi känner oss hemskt trygg i Magnus och hans ledarstil och vad han står för och vad han vill med Brynäs IF i framtiden också. Vi har haft diskussioner här under ett par veckor och liksom och fått de svaren vi vill ha även från Magnus själv, även fast vi har sett mycket själv också och under den här perioden. Så att, nej, men det känns jättebra, och vi är inne i en ny fas i Brynäs där det är mycket nytt folk här var, och vi håller ju på med ett arbete som vi ser över längre perioder så att säga i flera år, och då känns det skönt att vi har det här på plats och att vi har 2+1 år här med Magnus, så att det känns jätteskönt. Jag och Dacke kommer att i slutet av den här sändningen prata fler och större frågor. Ni ska få höra hur Andreas tänker och hur den sportsliga ledningen som vi kommer främst fokusera på herrlaget här idag tänker kring framtiden för herrlaget. Men det blir lite senare. Nu går vi vidare med nästa namn som vi presenterar. Magnus kommer att få med sig Mikael Holmqvist som assisterande tränare under de här åren, och dessutom blir det ett rakt 3-årskontrakt för Honken. Hur
Har du tänkt där? Nej, men jag har tänkt så, eller vi har tänkt, det är inte bara jag som har tänkt, utan det är vi har tänkt i Brynäs. Att, Micke kommer upp här och har varit i Brynäs organisation här ett tag som tränare i vårt 18-lag och gjort ett fantastiskt jobb. Och samma där, en ledartyp som är trygg i sig själv och vet vad han står själv med här på jorden, så att säga. Och det smittar av sig på spelarna och är tydlig och rak i sina budskap. Och det är det vi behöver och det vi känner. Och framförallt som jag tycker också att han är en grym stöttepelare åt Magnus. För det är ju ändå ett huvudansvar. Jobb är det ju mer tryck utifrån och i media och grejer. Där Micke är en oerhört person som stöttar Magnus i alla de här lägena. Liksom. Och att Magnus verkligen kan lita på Micke också. Det syns hur de jobbar tätt och bra ihop tillsammans. Ja, vi ska prata med Micke själv om det, men jag vet att du brukar säga att de har verkligen hittat en bra relation över de här månaderna som de har jobbat tillsammans. Ja, absolut. Och jag har ju haft en tät dialog med spelarna under den här tiden också, vad de tycker och tänker. Och, för det är ju syvende och sist de som ska också ha sitt ord, liksom, så man vet liksom, att de verkligen trivs och känner att de utvecklas och att det känns bra för gruppen. Och det har bara fått positiva saker hela tiden och det känns jätteskönt och det har jag kunnat sett med egna ögon också hur laget, vilket moral det är i laget och hur man jobbar för varann och det kommer från ett ledarskap där man håller ihop och jobbar mot samma mål. Vi brukar i den här föreningen prata om termen morgondagens brynäsare. Det känner nog många av er till och det brukar ju gälla spelare. Men här har vi då ett exempel på en morgondagens brynäsare i form av en ledare som kommer då upp till den här säsongen i SHL från vårt J18-lag. Så att en talang på ledarsidan. Ja, absolut. Och jag känner en oerhörd stolthet i Brynäs på den sidan att vi kan lyfta från våra egna led. Han kan Brynäs IF, vad vi står för. Och vi kan Micke lite vad han står för. Så att det känns jättebra tycker jag. Så att vi kan göra den här, inte bara spelare utan även kunna lyfta ledare från yngre led upp i vårt A-lag. Vi ska nu blicka över till orden från Magnus Sundqvist själv. Han hade tyvärr inte möjlighet att vara med oss här idag. Han fick inte förgylla sin dag genom att hänga med mig och Dacke Honken här uppe i tv-studion. Men vi har honom med så att ni självklart får höra de första orden från Brynäs framtida och nuvarande då huvudtränare efter den här förlängningen. Känns det här blir hemma i 2 år? Ja, det känns ju bra såklart. Det är först ett privilegium att få komma hit från början och sen att få förfrågan här för 3 månader sedan att ta över det. Och ja, det var ju för mig ganska självklart att säga ja den gången av olika anledningar. Men just nu så får fortsätta och det vi är igång med här och få förtroende till det känns jättebra. Tro mig, det är samma problemställningar här i Brynäs IF dagligt med de spelare vi har som jag hade i Tingsryd. Ett norskt elitlag, danskt elitlag. Det är vuxna spelare, det är unga talanger, det är importer, det är landslagsspelare. Mycket bra spelare ska sägas också. Så den problemställning som löper här nere dagligt, på is, inte på is, diskussioner, prat, den är densamma. Så att för mig är det inga märkvärdigheter egentligen. Jag hade ju aldrig tackat ja till Brynäs IF för 3 månader sedan om jag inte visste vad jag håller på med. Och visste vad det innebär. Och skulle igen, saken skulle hellre tacka ja till 2 år till om jag inte vet vad det innebär. Ledare idag, coacher, det handlar om så mycket annat än bara det som bedrivs på isen. Man måste också se till helheten i vissa saker. Men just tydlighet, spelarna vet vad de får, de vet vad de har med, de vet vad jag kräver. De vet att det är en plan på sakerna som drivs dagligt, veckovis. Tydlighet. Och samtidigt nära till skratt, för det ska vara kul att komma på jobb. Så att jag har väldigt svårt sen att säga varför, men säkert många saker som gör att vi kan ta steg. Sen är det många områden som kan utvecklas ihop med övriga i staben och i Brynäs generellt. För det finns mycket hockeykunnigt och bra folk i Brynäs som vill det här otroligt mycket. Och då må man vara lyhörd och lyssna, för ingen är fulländad på något sätt.
Härligt och roligt att höra de orden från Magnus. Men nu så ska vi fokusera på en person som står här bredvid mig i rummet och som står här med ett rykande färskt treårskontrakt. Så Micke Holmqvist börjar ju självklart där. Hur ser du på att ha signat nu? Nej, men det känns naturligtvis jättebra och väldigt glad över att få den här chansen av Dakell här och att han tror på det jag gör och uppskattar det jag gör, så det känns jättebra. För bara ett par månader sedan så var du J18-tränare. Nu står du med ett färskt treårskontrakt i SHL. Hur beskriver du den här resan? Ja, men det har varit en fantastisk resa. Alltså, jag har ju varit i Brynäs här i 2,5 år innan jag fick den här chansen. Då, så att, och jag trivs jättebra i föreningen och jobbar stenhårt. Så att, det är bara roligt. Alltså, det känns jättekul att de uppskattar det jag har gjort. Och jag kommer fortsätta jobba hårt och för Brynäs bästa. Vi hörde vad Dacke sa om dig här innan. Många fina ord som bär med dig. Om du själv ska, jag vet att det är en svår fråga, men om du ska beskriva dina egenskaper som ledare, hur låter du då? Nej, men jag försöker vara ganska rak och tydlig. Försöker behålla lugnet så mycket som möjligt liksom, och fundera gärna innan man börjar gapa och skrika och sånt där, utan försöker, och samtidigt så vill stötta Magnus på bästa sätt nu när jag är assisterande tränare, så att och hjälpa han i allt, och samtidigt då så utnyttjar jag mina styrkor då, som kanske är lite mer individuellt då, som det blir nu med Magnus. Tänkte om vi hoppar in på det samarbetet då med Magnus Sundqvist. Uppenbart, eftersom ni fortsätter tillsammans, att ni har hittat en kemi, att ni trivs ihop med varandra. Vad är det som gör att ni har landat där? Ja, vi är nog ganska lika, men ändå inte. Vi har väl lite... vi kompletterar varandra väldigt bra. Sen båda ganska sociala. Vi umgås även när vi inte är på jobbet, om man säger så. Så att det känns bra liksom, och vi vet vad vi har varandra och litar på varandra. Så att det är inga problem. Jag står och ler lite grann när jag ställer den frågan. För vi har haft en tävling här ganska nyligen under säsongen. När vi hade retromatch hemma mot Djurgården. Och vi tävlade i vem av Honken och Sundqvist som kunde Brynäs 99-historia bäst. Och, ja, det var ju ingen större tvekan om att du sopade banan med honom där. Nej, och det skulle jag göra också, annars hade jag skämts nog enormt faktiskt, eftersom han bodde i Danmark då, och jag är ju brynäsare i grunden, så att jag har följt Brynäs i alla år, och så att jag hade ganska bra koll där på det mesta. Ja, om vi hoppar in på lite grann bakgrunden för dig där, är från Hofors från början, hur har Brynäs varit kopplat till ditt liv? Nej, men man är ju liksom, man är född där i distriktet och har följt Brynäs ända sedan man var liten. Farsan var ju brynäsare och så att man har ju varit in på mycket matcher som ung, och sen gjorde jag mina två sista juniorår i organisationen, hette Team Gävle på den tiden då, men så att, och så sen ja, får komma tillbaka här som ledare, det känns fantastiskt bra. Jag tänker att vi därifrån hoppar in lite grann på den nuvarande säsongen. Mycket av det vi diskuterar här idag blir ju förstås framtid. Men vi är ju på väg in i det allra mest spännande skedet av den nuvarande säsongen också. Hur ser du på vårt läge nu? Vi har 3 segrar på de 4 senaste matcherna. Vi är 10 i SHLs grundserie. Vad tänker du? Nej, men jag tycker det som du säger, vi har 3 av 4. Vi har vunnit 3 av 4 nu här på slut, och vi har en bra känsla i gruppen och har tränat väldigt bra nu, uppehållet här också på mycket detaljer och mycket saker i spelet. Så att se fram emot det som komma skall här nu och hoppas liksom att vi kan hålla i där vi börjar på nu på slutet här. Jag vet ju, sett till den här veckan, vi pratade tidigare idag, vad vi har jobbat med då. Om du ska kombinera det och lyfta lite grann de viktigaste punkterna som ni nu pratar om för att bli så framgångsrika som möjligt resten av den här säsongen. Ja, men det är ju, vad heter det, vi har nött mycket grundspel tidigare då.
eftersom vi kom in och ändrade lite grann så där, så att vi har nu känner vi att det sitter. Så nu går vi in lite mer på, ja, men egentligen göra mera mål. Det är väl ingen hemlighet så, utan vi har tränat och nött detaljer i hur vi ska ta oss in på mål och göra mera mål. Om vi har nuvarande säsongen där, så måste vi avsluta, när vi ändå står här och pratar framtid, så måste vi avsluta med att titta på då det som ska ske de kommande åren. Jag tänker, jag ska inte göra det allt för svårt för dig. Jag ska säga så här, utifrån din roll, vad har du för förhoppningar nu på det här framtida kontraktet som du har skrivit? Nej, men det är ju självklart att vinna ett SM-guld med Brynäs. Det är ju drömmen att kunna få vara med på en sån resa. Och det är liksom det enda man fokuserar på i det här yrket, liksom, och det är att vinna. Så att, ja, det ska bli spännande. Ja, men det är bra. Bättre slut än så kan vi knappast få. Självklart så vill vi alla den här föreningen sträva mot att vinna saker. Jag sa tidigare att vi ska prata lite ytterligare större övergripande frågor med sportdirektör Andreas Akell, så vi ska byta honken mot Dacke. Och medan vi gör det så rullar vi lite bilder från den senaste matchen vi spelade. Cameras in the in that one, so we do it here. All right. Ja, här står jag med Robert Kosal efter den här otroligt sköna 4-1-segern. Robert, what do you say about the game? Yeah, pretty tough game. They were playing hard, skating hard. But we had 3 points, so doesn't matter. It's really nice 3 points, and it's also 2 very nice goals from your stick. Thank you. Tell me about them. First was a good smart pass off the board from Andersen. I just tap it in. And second, I saw there was only one guy in front of me, so I tried to shoot like surprising shot, and it went in. So I'm happy. What does it mean for your game? What does it mean for your game to score 2 goals tonight? It's pretty big, but I'm happy that we have 3 points. It matters. Thank you. Vi säger tack till Kosal för de kommentarerna efter den här sköna segern. 4-1, 24-36. Så slutar skottstatistiken i en match där Brynäs blir tillbaka tryckta i slutet. Men ror hem det ganska lugnt och säkert ändå. Hoppas ni kör hem lugnt och säkert nu, för det kommer mycket snö. Hem och skotta. Varmt välkomna tillbaka upp hit till TV-studion i Gavlerinken. Alltid härligt att se bilder från segerfiranden och matcher där vi har kommit ut störst och vunnit. Andreas Akell är tillbaka bredvid mig. Jag ska också nämna det, att fått lite info här i öronsnäckan att ljudet kanske inte varit helt optimalt. Hoppas att det är bättre nu, annars så får vi se till att reda ut det till nästa gång vi står i de här sammanhangen. Dacke, som jag aviserade, vi ska prata lite strategi, lite övergripande frågor kring herrlaget i SHL framåt. Vi vet ju att det är otroligt många människor som engageras utav de frågorna och som är nyfikna på vad vi har för planer och vad vi har för oss. Ni har ju förstås fått stor indikation på det här idag nu med vilka tränare som ska leda oss framåt. Men inom den frågan finns det en detalj till. Det har varit ute diskussioner om att eventuellt ska in en ytterligare tränare. Självklart ska vi ersätta målvaktstränaren Anders Palm som lämnar, men att det ska in ytterligare en tränare utöver det. Var är vi någonstans i den processen? Nej, men vi är ju en rekryteringsprocess, absolut, det är vi, och vi känner och klämmer, och tillsammans med Micke och Mange här, att det blir rätt person och att de känner att det blir rätt för dem också som är här idag och ska jobba med en tredje part, så att säga. Så att, det känns bra tycker vi, och vi har kommit en bit på väg, och
Vi tycker väl att ja, men det känns riktigt bra med det namnet vi har i dagsläget. Så bara för att göra det tydligt och enkelt, ja eller nej fråga, det ska in en tredje? Ja, det är våra förutsättningar och det känner vi också. Det är mycket som händer i ett SHL-lag idag. Liksom man behöver vara tre stycken plus en målvaktstränare. För det är mycket, det är individuell feedback och det är video och statistik och spelarna kräver mycket idag av tränarna, så att det känns som att man måste avlasta varann så man kan fokusera på det man är absolut är allra bäst på, så att då måste man ha en till, känner vi. Mm. Och apropå det, vi kan lika gärna ta det här nu också. En annan fråga som är uppe, det många undrar, när händer det någonting, när kommer det något? Och det är ju personer som ska avlasta dig och stötta dig. Jag har ju varit uppnämnd att det ska in en herransvarig i Brynäs IF. Var är du där någonstans? Nej, men där är vi väl också i slutskedet så att säga. Så att, vi börjar närma oss där också och det känns riktigt bra också och skönt. Det känner jag under den här perioden också. Det är mycket och det är skönt att ha någon som man jobbar ihop med och är nära och som man kan bolla saker och ting med. Det har jag i dagsläget också, men att man har en som är i det här dagligen kommer att kännas oerhört tryggt och skönt för mig också. Mm. Tar vi de ytterligare större frågorna och en av de första jag har på min lilla fusklapp här framför mig, det är hur ser du på Brynäs framtid? Och det i sig är ju en jättefråga, så att vi komprimerar det till åtminstone framtiden för Brynäs herrlag här och nu i den här sändningen. Nej, men det är ju som jag sa, liksom, vi är ju i en liten nybyggarfas i Brynäs. Vi har ju bytt klubbdirektör, jag är ny och har en ny tränarstab här. Så att, men vi ser ju Brynäs framåt och ska vara ett topplag och slåss som guld under en tid och att vi är kontinuerliga och ska vara i toppen på SHL, och det är det vi vill vara liksom, så att vi inte är i toppen ett år och så ner på tionde plats nästa år upp, utan vi ska försöka hålla en jämn och bra nivå och ha liksom, vi ska ta oss till semifinal år efter år och sen vet du, det är små marginaler här, men man kanske inte vinner varje år, men att man är med och tampas där hela tiden. Mm. Det leder mig in lite grann på nästa fråga. Vi har ju också pratat, du och jag, om den här faktan och det är ju konstaterat över tid att vi har slutat 10 i SHLs grundserie ett par säsonger senaste tiden. Vi är där nu också och jobbar hårt varje dag för att komma ytterligare högre upp i tabellen, men det kan vi ju också göra tydligt och klart för alla, att det är inte en position som Brynäs IF är nöjd med. Nej, absolut inte. Vi vill ju mer av Brynäs IF och det är därför vi är här och nu liksom, och vi känner att vi har någonting riktigt bra på gång här och verkligen, ja, men från styrelsen och rätt ner i alla led så känner vi att det känns positivt och vi vet vad vi vill och vad vi är på väg och vad som kommer krävas. Det är enormt hårt jobb som kommer krävas från alla i föreningen liksom, men det känns som att alla är beredda att göra det där jobbet för att vara där uppe i SHL i framtiden. Ett populärt sätt att paketera idrottslag överlag, men framförallt om vi pratar elitidrotten och stora publikidrotten, kan vi prata om allsvenska klubbar i fotboll eller SHL-klubbar i hockey, är att diskutera vilken identitet lagen ska ha. Och i vårt fall blir det då ute på isen. Och tack, vad säger du där? Nej, men vi vill ju vara ett vinnande lag. Och det krävs, som jag sa tidigare, oerhört mycket av mig och ledarteam och spelarna och de runt omkring spelarna. Och även liksom neråt, juniorledarna måste ju också, för det är ju ändå vårt signum ändå att kunna flytta upp juniorer till vårt elitlag liksom, som vi har fostrat och vet vad vi har och vet vad det är för folk, så att det känns ju som att det blir oerhört viktigt i framtiden, så att, och sen är det liksom, vi ska ju spela en bra hockey liksom, där publiken vill komma och se oss verkligen, där vi jobbar hårt varje dag men har folk som kan bryta mönster och göra oväntade saker och framförallt offensivt. Så att, men det krävs ett oerhört hårt jobb och bygga ett lag. Och det är så, ett lag, alla kan inte spela
20-25 minuter, utan sen lär man få rätt spelare på rätt platser som accepterar den roll man får av Micke och Mange i det här fallet, liksom att de gör det till 100% och att de känner att de, ja, men de är här för att göra sitt jobb, liksom, vad det nu än är, liksom. Så att det är oerhört viktigt. När vi lyssnar på vad alla ni som följer oss tycker och tänker och pratar om, vilket vi självklart gör och är mycket intresserade av, så är en punkt som är uppe, så att om Brynäs ska nå den här positionen som vi söker, att vara ett semifinallag och gärna ett final- och guldlag över tid, så är det ett resonemang att vi behöver utveckla spelet med pucken. Hur ser du på den tanken? Ja, det är väl, jag tycker liksom det är många som har fokuserat nu på våran januari månad, och där har vi inte varit på topp, och det vet jag själv när man spelar, då blir det ju liksom att, ja, men då gäller det att täta till i defensiven när man känner att, ja, men allting funkar inte som det normalt gör. Jag tycker perioden före nyår, då spelar vi mycket med puck och skapar oerhört mycket målchanser, men gjorde kanske inte tillräckligt med mål på de chanserna vi skapar. Nu är det lite tvärtom, nu skapar vi inte så mycket men gör mål relativt ofta ändå på de skott vi har. Så att, men det är så att det går upp och ner, och jag vet att tränarstaben, eller vi tillsammans jobbar ju på det här varje dag tillsammans med spelarna, och det är så, som hockeyspelare så vill du ju spela, du spelar ju hockey för att du vill ha pucken, och det vet jag att våra grabbar vill också. Så att, men det är så, det är liksom, när inte allting stämmer så lär man liksom ta det från ja, men från defensiven först och främst, och se till så att man inte släpper in så mycket mål. Absolut. Jag kommer tillbaka till en sån här stor övergripande fråga i föreningen framåt kring här i laget då. Jag säger det återigen. Vem kommer att, eller vilka är ju en bättre fråga, sätta spelidén i Brynäs IF? Ja, men det är vi i Brynäs. Jag tillsammans med nya herransvarig och ledarna vi har i Brynäs i dagsläget, som sätter en stämpel på hur vi vill att Brynäs ska spela, och så att det blir som en liten röd tråd ner till i alla fall, ja, men från våra juniorlag upp till herrlag liksom. Och det är ju liksom alla vi som håller på med det här, jag tror det är både Mange och Micke och jag, är ju, vi förespråkar ju, ja, men bra hockey så att säga, och det, ja, men passningar liksom, och där bryta mönster lite, och att spelarna får vara kreativa liksom, så att man inte låser upp dem totalt, utan men ändå ett grundsystem som man går efter, där, som ska sitta i ryggmärgen, men ändå att man har kreativitet från spelarna och göra saker naturligtvis. Det är också vid den här tidpunkten varje säsong glasklart att samtidigt som vi tävlar för att vinna enskilda matcher och ta så långt som möjligt i ett eventuellt slutspel, så tickar också igång en annan säsong, den som heter Silly Season, där det börjar byggas lag för nästkommande säsong. Det gäller Brynäs precis som för alla andra klubbar, och där alltid stor nyfikenhet. Vad händer? Hur tänker du och alla andra dina kollegor på liknande poster i SHL? Utan att gå in på namn så eller för detaljerat, om vi ska titta lite generella egenskaper, vad söker vi för speltyper där framöver? Nej, men det är väl lite som jag sagt här tidigare, att man vill ha kreativa spelare, och framförallt som jag har sagt, eller som jag känner att, ja, men att man får spelare som vill tävla varje dag, både på träning och match. Det höjer resten av gruppen också. Och oftast är man en sån som vill tävla och bli bättre varje dag. Då gör det dina medspelare bättre också. Och ställer högre krav både på match och träning. Så det tittar vi på. Och sen är det ju nu liksom hur vi formar, vad vi har i truppen och vad vi vill addera liksom, och vad för spelartyper. Så att det har man ju alltid med in i bilden, vad som försvinner och vad vi känner att vi måste bli bättre i någon position hit eller dit. Så att. Härligt, glasklart. Nästa fråga också, en sån som vet att många har haft lite funderingar över, tänkt och undrat hur vi jobbar, och det är användandet av statistik som ett av flera verktyg. Det finns ju säkert 20, 30, 50, 100, vem vet, olika verktyg att nå framgång i den här idrotten. Men om vi tittar på just det här, hur jobbar vi? Nej, men vi jobbar ju varje dag med det här, och Micke och Mange framförallt, och Anders Palm som är oerhört duktig i det här att ta fram olika statistiker.
det finns ju som du säger oändligt med statistik liksom. Så att, det är klart att vi jobbar ut efter det och ser är det någonting som vi måste rätta till och göra mycket bättre, så använder vi den här statistiken naturligtvis. Och, men i syvende och sist så är det liksom det här med kreativiteten också liksom. Man får ju kanske inte jobba med spelarna allt för mycket statistik, för då kanske de bara åker runt och tänker på statistik, utan man vill ju att de ska släppa lös och spela liksom i nuet, om man säger så. Absolut. Och till min sista fråga då på fusklappen, hoppa tillbaka lite grann till Silly Season-frågan där. Jag vet ju att ni är så många som intresseras av det och undrar. Pratas en del om att Brynäs ska göra en hemvävd satsning framöver. Stämmer det, och i sådana fall hur tänker du, ja, hur ser det ut? Ja, hemvävd, det har jag sagt tidigare i några intervjuer att alla brynäsare runt om i Sverige och Europa och NHL är ju intressant för oss. Det är klart vi har koll på sådana, för vi vet ju vad det är för typ av människor och vad de står för och vad de är bra på och vad de är mindre bra på. Så att vi har ju alltid dem under lupp, men som det här är en färskvara. Hockey är en färskvara, så att det gäller ju liksom, bara för man har varit här förut så är det inte helt givet att man får komma tillbaka en dag. Men det är klart, vi har ögonen och öronen öppen för de som har varit här och vi vet vad de står för, och de känner Brynäs väl och vi känner dem väl, så att det brukar bli bra till slut liksom, för de vet, om de har trivs här förut så vet vi nog att de kommer trivas här igen. Jag sa ju faktiskt sista frågan nu, men jag fintar bara lite där. Jag måste ju såklart passa på att skjuta in en till. Och, vi har ett transferfönster som stänger om cirka en vecka, den 15 februari. Då pratar vi nuvarande säsong. Du har ju fått den här frågan av säkert hur många människor som helst, hur många gånger som helst de senaste veckorna och månaderna. Så det är väl lika bra att jag skickar på den en gång till. Ja, absolut. Kan det hända någonting? Hur jobbar vi i frågan? Ja, absolut kan det hända någonting. Vi har ju ögon och öron öppen hela tiden liksom, och så här. Så att det är klart att det kan hända. Men det är ju, som jag sagt, vi vill ju vara noggrann också. Och de spelarna som florerar runt på marknaden är ju där av en orsak att det kanske inte har gått så bra i den klubben, eller klubben har gått dåligt, eller man skulle gärna vilja ha någon som kommer hit och, ja, men som framförallt kommer med ett bra självförtroende själv så, och kan lyfta våran grupp ett snäpp till så. Det är ju också det är på den här spelaren som, om man tar in någon, kommer det bli ett oerhört tryck på från, ja, men från media, från fans, och alla tror att man ska vara någon Jesus när man kommer hit. Så att, och jag känner liksom, tar man in en spelare som, ja, har haft en tung säsong och det kanske fortsätter här, är det rättvist mot spelarna och framförallt mot laget vi har här idag? Så att, det ska kännas väldigt rätt för oss om vi ska ta in någon så. Så att, men det, vi har ögon och öron öppen och kommer jobba ända in till midnatt den 15. Låter bra, då har vi status i den frågan. Apropå frågor så är jag nu klar, men jag ska passa på att uppmana och flagga för er, framförallt era brynäsare som tittar på det här. Nästa hemmamatch efter landslagsuppehåll när vi är tillbaka, Luleå hemma här i Gavlerinken på tisdag. Se till att ta er hit, gör mig, Dacke, Honken och alla andra här sällskap. Skapa en härlig inramning när vi då jagar den tredje raka segern, och att få fylla på den här. Vi pratar om tre segrar på de fyra senaste, att få jaga en fjärde i den kolumnen. Vi har under dagen presenterat två nyheter. Magnus Sundqvist förlänger 2+1 år med Brynäs. Mikael Holmqvist förlänger 3 år. Tycker ni att det här var en härlig sätt att ta del av nyheterna, eller tycker ni att det inte var det, så är vi alltid väldigt intresserade av att höra er feedback. Så hör gärna av er till mig eller någon annan som ni har kontakt med eller vet en kontaktväg i Brynäs, så ska vi titta på det, lyssna på det och försöka fortsätta utveckla. Fram till dess, stort tack för att ni har varit med i den här sändningen. Ni vet vad hashtaggen, hur den lider. Nu, ja, får man ta den. Nu jävlar kör vi. Ha det bra. Hej!